Dag 7. Josef. Hennes man Josef, som var rättfärdig och inte ville dra vanära över henne, tänkte då skilja sig från henne i tysthet. Men när han hade beslutat sig för det uppenbarade sig Herrens ängel för honom i en dröm och sa: Josef, Davids son, var inte rädd för att föra hem Maria som hustru, ty barnet i henne har blivit till genom helig ande. Hon ska föda en son och du ska ge honom namnet Jesus, ty han ska frälsa sitt folk från deras synder. Matteus 1, vers 19-21. Josef säger ingenting i evangelierna, men det gör Maria. Hon har många repliker, men Josef säger inte ett knyst. Däremot är han i högsta grad inblandad i Guds verk. Det är han som enligt Matteus ger namnet Jesus till barnet på ängelns uppdrag. Det är han som arrangerar den hastiga flykten till Egypten, och det är han som bestämmer att familjen kan flytta tillbaka igen efter några år i landsflykt. Han verkar mer handlingsinriktad än pratsam. I alla fall framställs han så. En praktisk människa som verkade veta vad han ville. Det som är slående med Josef är att Gud talar till honom i drömmar. Det händer inte mindre än 3 gånger. Första gången är när han fått veta att Maria är gravid och han har bestämt sig för att separera i hemlighet. Egentligen var Josefs beslut helt självklart. Det gick emot hela hans fromhet att gifta sig med en kvinna som tydligen var någon annans barn. Han följde bara den inre kodning som han hade fått sedan barnsben. Det är inget konstigt med det, så gör vi alla. Det är bara det att ibland hindrar våra inre koder oss från att förstå vad Gud vill. Och så var det med Josef. Det är först när Josef nästan är medvetslös som Gud når fram. Medvetslös är kanske att ta i, men han sover i alla fall djupt. Josef är inget undantag. Det verkar vara mer regel än undantag att Gud måste försätta människor i ett annat medvetandetillstånd när han vill ta sitt verk i en ny riktning. Det är som om våra erfarenheter och traditioner ibland är ett hinder när Gud vill visa oss något nytt. Vi är så uppfyllda av våra egna tankar och tolkningar att vi inte kan höra Guds röst. Berättelsen om Josef säger mig att jag alltid ska sätta ett frågetecken framför allt som jag betraktar som självklart och givet. Ibland vill Gud göra något som jag aldrig har varit med om förr. Då vill jag försöka vara lyhörd, även om all min tidigare erfarenhet pekar i en annan riktning.